Välkommen till Axelssons, Nordens äldsta och största skola inom friskvård och kroppsterapier och vårt föredrag i medicinsk fotvård. Jag jobbar som lärare på Axelssons fotvårdsskola. Vad är det som är så bra med det här yrket då? Varför vill man söka och bli fotterapeut? Många kommer ju till oss som vill känna sig fria, vill sköta sina egna arbetstider. De vill fixa till sin egen arbetsmiljö. Allt det här kan man göra, för det här yrket som fotterapeut, det gör att du kan både jobba inom den privata sektorn och den offentliga sektorn. Så båda de här stora områdena har man att jobba. Man kan även jobba med idrottsfötter om man kommer in i den nischen, så att man är inriktad mer på idrottsfötter, idrottsskador. Man kanske är en grupp som jobbar ihop som fotterapeut, massör. Det kan vara läkare också. Det kan vara naprapater, kiropraktorer. Men att man är en grupp som man jobbar tillsammans. Många som kommer till oss och utbildar sig, de har suttit eller varit på arbetsplatser där man tycker man jobbar och det finns inget slut på det. Men när de kommer och utbildar sig till fotterapeut, då är ett möte mellan dig och en människa under ungefär en timmas tid. Och på den här tiden ska du hjälpa dem att öka välbefinnandet. Och jag lovar dig, den tacksamheten man får efter den här timman, man har hjälpt dem med problemfötter och de känner att de nästan är i himlen. Du får otroligt mycket tacksamhet och uppskattning en gång i timmen. Och om man väljer att gå den här utbildningen, så varvar vi praktik och teori om vartannat. Och allt du läser i teorin, det har man stor användning av uppe på vår praktik när du sitter och jobbar med kunder. Vad läser man då? Jo, man läser fot- och underbensanatomi. Den här härliga, fantastiska konstruktionen som ni ser framför er, den här ska bära er genom hela livet. Ungefär 4 varv runt jorden ska den ta er. Och så om man tittar så här, är det fantastiska konstruktioner i foten, riktiga sådana här brobyggen som ska hänga med när ni springer, när ni går, hoppar eller vad ni nu gör, så ska ni här orka med allt det här. Vad läser man mer? Jo, allmän sjukdomslära läser man. Det är en medicinsk grundkurs som ingår i det här. Ni kommer att få möta personer som jobbar mycket med diabetes, som kommer att föreläsa för er. Vi jobbar ju inte med diabetespatienter med sår och så, utan vi jobbar mycket i förebyggande syfte för att förhindra komplikationer, framförallt för dem. Vi har grupper, reumatiker, psoriatiker som kommer hit. Man får sitta runt de här, lyssna på dem, ta del av deras sjukdom, förstå dem bättre så man ska kunna jobba med deras fötter på ett bra sätt. Vi har även hygien som är väldigt viktigt i det här yrket också. Och det gäller att ha hög standard på hygienen och följa Socialstyrelsens normer. Det är väldigt viktigt. Allt det här höjer upp vårt yrke till en helt annan nivå än vad det har varit förut. För länge, om jag backar tillbaka lång tid, så är det på en helt annan nivå nu. Fotdeformiteter, det är ju någonting som kan vara både medfött och förvärvt. Jag ska visa er lite på den här foten. Man kan ha genetiska saker som man har ärvt ifrån sina föräldrar. Att tårna växer på olika sätt, de ligger på varandra. Men framförallt så har vi en stor bov och det är våra skor. Och de som gillar att gå i väldigt trånga skor, väldigt högklackade skor, så småningom så orkar inte den här konstruktionen med det. Men då kommer vi in och hjälper de här sakerna genom att man kan tejpa. Vid akuta idrottsfötter tejpar man väldigt mycket.
Man kan bygga silikonavlastningar som jag har en med mig här. Det kan ju vara så här att man behöver få isär en tå ifrån den andra. Så man måste bygga någon slags ortos kan man kalla det här. Så man får isär tårna. Och det här kan hjälpa en person faktiskt att kunna gå igen från att inte ha fått cirkulation i tårna för de ligger uppe på varandra. Artikulering är också en sån sak som vi jobbar mycket med. Det är för att öka rörligheten i lederna. Man går in och tänjer på lederna och ökar flödet av synoviavätska, alltså ledvätskan, in i lederna. Många reumatiker till exempel har ju problem i sina leder. De kan ju ha inflammationer och sånt i lederna, men de kan också ha leder som är strama, som har tryckts ihop, där ledvätskan liksom trycks ut. Och här går man in alltså, tänjer, ökar rörligheten i lederna. Massage är ju vårt lilla skötebarn här på Axelssons. Och när ni börjar så börjar man den här kursen med att få lära sig en fotmassage som man tränar på varandra. Och det är jätteuppskattat. Framförallt att ni lär känna varandra väldigt bra, men att ni får lära er en fotmassage också. Och alla våra kunder som kommer hit och får en behandling, hela behandlingen avslutas med en fotmassage. Det här du lär dig hos oss, när du lär dig fotvård och allt det här som inkluderar i fotvårdsteorin. Vi har ju en otroligt uppskattad patientpraktik upp hos oss. Där det kommer mycket människor och vill ha fotvård. Och i och med detta att du får komma dit, du får sitta och du får praktisera jättemycket på fötterna, så känner du också dig tryggare när du ska ut i ditt yrkesliv sen som fotterapeut. Och det är en klar fördel tycker jag med mycket praktik. Att du känner dig säker, att du framförallt har sett mycket fötter. Så du kan relatera till olika saker. Sjukdomssaker, medfödda saker, förvärvda saker. Idrottsfötter har vi också många som kommer till oss där du får se vad som händer beroende på vad du idrottar med. Man kan nästan se på fötterna vad du sysslar med för idrott. Så duktig blir man till slut. Vad som är bra också tycker jag, det är att all praktisk handledning på praktiken är under ett och samma tak. Så alla som går på skolan får ha samma lärare som går omkring så att vi är samlade under praktiken. Är det någon spännande fötter, då kan man lätt visa fler än att man ska ha praktik ute hos olika fotterapeuter någon annanstans. Utan här kommer man och är samlad under ett och samma tak och får den här praktiska handledningen utav samma lärare hela tiden. Ni är hjärtligt välkomna att börja på Axelssons fotvårdsskola och utbilda er till fotterapeuter. Det skulle vara fantastiskt att se er komma dit.